Sattel Compact 4BT, ett radiomodem för långa arbetsdagar i fält inom applikationer som RTK och lantmäteri. Det här är Sattel Compact 4BT, ett robust radiomodem som klarar långa dagar i fält. Sattel Compact 4BT är inrymt i en IP67-klassad kåpa som är både vatten- och dammsäker. Och det gäller samtliga anslutningar, även då antennanslutningen på toppen av radiomodemet. Det här radiomodemet har två stycken radiodelar. Dels så har den en vanlig radiomodemsdelen då, som kan kommunicera mellan 403 till 473 MHz och täcka in i princip alla frekvenser som finns tillgängliga för RTK och GPS-användning i Europa. Och dessutom har radion en Bluetooth-del som gör det möjligt att kommunicera med andra typer av enheter och även för att konfigurera radiomodemet med hjälp av en app. Det här radiomodemet är batteridrivet och det har en hög vibrationstålighet. Så det kan monteras bland annat i fordon och andra typer av lite tuffare miljöer och saker som rör sig utan att det blir något problem med radiomodemets konstruktion. Det här radiomodemet kan kommunicera med många olika typer av tillverkares radioprotokoll. Och det kan också användas med hjälp av Det här radiomodemet kan kommunicera med många olika typer av tillverkares radioprotokoll. Och det kan dessutom ställas in att ha en krypterad radioöverföring om du känner att säkerhet är lite extra viktigt på just den plats där du befinner dig. Tack vare att radiomodemet har batteridriften och även Bluetooth så är konfiguration väldigt enkel. Man kan ta med sig radiomodemet dit man behöver jobba med det. Och genom att aktivera radiomodemet, man trycker på powerknappen en kort sekund och därefter aktivera Bluetooth-anslutningen genom att trycka in Bluetooth-knappen i upp till 3 sekunder, då börjar enheten att blinka blått. Och då kan man med hjälp av en device gå in och först para ihop radiomodemet och den här devicen. Om man som sen steg 2 startar appen så kan man kommunicera med radiomodemet, se inställningar, göra inställningar, scanna av hur frekvensområdet ser ut runt omkring och göra precis alla de steg som är jätteviktiga att kunna göra i fält gång på gång och när man mest behöver det. Det här radiomodemet har ju ingen display, vilket många tidigare Sattel-modem har haft. Men här ställer man istället tilltron till att den som använder den har med sig en Android eller iOS-enhet för att göra alla inställningar på enheten. Det här är ett kompakt och robust radiomodem för dig som behöver ett radiomodem som fungerar långa dagar i fält och ger en säker uppkoppling. För mer information om radiomodemet så tittar du på vår hemsida www.induo.com eller slår oss en signal på 08 659 4300. Tack!